Ja, Piotr, varmt, varmt välkommen till Djurgården. Tack så jättemycket. Varför har du valt att ta det här steget då, från Kalmar till Djurgården? Det la rätt i tiden. Jag har haft tre bra år i Kalmar nu. Samlat på mig en massa erfarenhet, speltid och sådär. Och kände att det var dags att ta steget till en storklubb som Djurgården. Och som sagt, jag har haft bra samtal med tränarna. Jag passar perfekt i den positionen, vad de vill göra, hur de vill spela fotboll. Så att det kommer bli skitbra. Så att det är väl de bitarna. Hur har snacket gått med Bosse då? Hur har han sålt in Djurgården till dig? Det är väl inte så mycket att sälja in med Djurgården. Det är liksom så här, det är en stor klubb. Vi kommer vilja fightas om Europaplatserna. Fightas om guldet såklart. Så att man behöver inte säga så mycket mer än så. Jag tror att alla spelare nappar på det. Sen såklart fantastiska fans och sådär. Jag har ju spelat här 2 matcher i Allsvenskan med publik. Och det har varit ett ruskigt tryck. Så att det ska bli väldigt kul att ha det sörjret i ryggen istället. Och det här att du passar in i Djurgårdens spel, om du ska beskriva dig själv som fotbollsspelare? Nej, men jag skulle väl säga en väldigt offensiv ytterback. Vill vara med i spelet mycket. Väldigt löpstark. Overlaps. Pumpa på kanten och med inlägg och sådär. Så att en offensiv spelare som alltid kommer i hjärnet. Fysiken, jag vet att naprapaterna som undersökte dig, de blev imponerade av din fysik. Ja, men det har väl varit en av mina styrkor och alltid varit liksom så här snabb, stark. Så att det är min spelstil, och för att kunna prestera så måste jag ligga där på topp. Så att det är såklart man förbereder sig och så här, och nu är det bara 2 veckor kvar till försäsongen börjar och drar igång med laget så här. Så att det är väl klart att man vill komma väl förberedd, speciellt när det är ett nytt lag, nya tränare och liksom så. Man vill inte ha någon segstart, och man vill in i det direkt. Så att det är alltid kul att höra. Och det är högerbacken som du kör på? Det stämmer, högerback. Anders då, flytta till Stockholm som stad, hur ska det bli? Det blir lite annorlunda. Som sagt, nu har vi bott 3 år i Kalmar och det har varit väldigt kul och speciellt på sitt sätt. Men storstad och helt annorlunda såklart. Så att jag har inte så bra koll på Stockholm och sådär. Så att jag kommer nu få be om lite guideturer och grabbarna. Och som sagt, jag känner några sen innan och sådär. Så att de får nog, det kommer gå jättebra. Jag är helt säker på att de kommer hjälpa mig och trivas så bra som möjligt, så snabbt som möjligt. Vilka är det du känner då som tidigare? Det är väl främst Adam Bergmark. Spelade 2 år i Gävle, så att han känner väl ganska väl. Och sen har jag spelat en sväng med Curtis i Östersund 2016 eller vad då. Så att det är väl de 2 jag känner mest, eller bäst. Ja, precis. Du har ju varit runt i en hel del klubbar. Ska vi dra lite om din karriär, eftersom du har ändå spelat i rätt många klubbar? Ja, men jag väl från jag var 15 till genom U17, U19, U21 upp i MFFs A-lag. Lämnade 2017 eller varit utlånad 2 gånger. En till Ängelholm i Superettan och en till Östersund när de var i Allsvenskan. Sen drog jag vidare till Gävle, Superettan 2 år. Samlade på mig erfarenhet, speltid, kom in i seniorfotbollen ordentligt. Och nu 3 år i Kalmar. Så att successivt byggt upp en erfarenhet, en säkerhet, en trygghet i mig själv. Att jag kan spela på denna nivån. Och nu så kändes detta som ett helt naturligt och perfekt steg för mig att ta det ännu vidare. För att utvecklas som spelare och som människa. Att komma till en toppklubb och så här. Så att det resan tar inte slut här. Det kommer bli ett skoj, ja. Målsättningar med fotbollen, vad har du för några? Men det är väl som alla spelare, som sagt, nu kommer jag till en fantastisk klubb med en vinnarkultur som vill fightas i toppen, och det är väl första steget, så det är väl det jag fokuserar främst på. Så såklart som alla unga spelare en gång i tiden, eller som alla har det, spela ute i Europa någon gång och så här, men som sagt, det är längre fram. Nu är fokus fullt här på Djurgården, och som sagt, börja här bra
Det ska bli väldigt kul att dra igång och träffa grabbarna och börja träna igen. Som sagt, vi har varit lediga nu ett tag, så att det börjar kittla i fötterna och kroppen. 2 veckor kvar till du ska flytta hit till Stockholm. Är det mycket att fixa nu? Ja, men såklart. För det första är det ju en ganska bra bit mellan städerna. Det är mycket som ska fixas med boende, boende och flytt. Och som sagt, vi har boende nere i Kalmar och jobb för tjejen och lite sådär. Så att det är väldigt mycket som ska fixas. Men som sagt, klubben hjälper mig här, stöttar mig med det de kan. Jag och familjen med tjejen här kommer att lösa så mycket vi kan själva och sådär. Så att lite stressigt kommer det vara i början. Men det är jag inte orolig över, utan det är som sagt det är som alla flyttar. Det ska göras och det kommer jag göra här också. Du har fått trö nummer 2. Är det någonting du har valt själv? Det var den enda lediga. Okej. Nej, som sagt. Den var ledig och det är väl ett försvarsnummer, så att det blev bra. Toppen. Ja, det var allt för den här gången, och tack och jättekul att ha dig här i Djurgården nu. Tack så jättemycket.